i Idol kom ju med här i finalfältet till slut. Till slut, ja. Berätta om den där grejen när du hörde det här ka, men så sa de ju faktiskt Carolina och du hoppade upp. Oh, och man, jag får erkänna, man kände lite så här, nej, var det skämskudde, vad hände nu, stackars? Åh, hon hade fel. Ja, det var hemskt. Det är så mycket nerver när man står där och sen så säger Peter någon så här, jag kommer knappt ihåg, men ka. Och då hörde jag såklart det jag ville höra och då bara, wow. Och sen så ser jag Carolina som in, men jag vet inte, jag reagerar inte. Och sen så ser jag bara Peter, nej, det var som en enda, går inte att beskriva, det var hemskt. Men det löste ju sig. Det löste sig till slut. Resa, du verkar väldigt så här sprallig och laddad. Oh ja, jag är superladdad. Är det för allt kaffe? Jag har sett dig springa ganska mycket här bakom på det här fikabordet. Nej, det är faktiskt inte jag som har druckit upp allt. Men jag fyller år idag. Så jag gör du? Nej, jag skojar. Jag gick på det direkt. Niklas Idol, den långhårigaste av killarna. Skulle du klippa dig för att spela in en skiva? Aldrig. Är det så? Kanske lite. Du ger mig bra vibrationer. Nej, skojar bara. Så här står jag tillsammans med Johan och vi har... förlåt. Här står jag till... Var det där palmsyndromet nu? Eller förlåt, Erik Grönvall. Ja. Vi har solen i ögonen och står här på Clarion Hotel i Stockholm. Du, är du släkt med Nanne, måste man börja fråga. Det undrar jag också. Det vore faktiskt kul att få kontakt med Nanne och kolla. För att jag tror att vi är en otroligt stor släkt. För vi är alla musiker. Ja. Nanne, ifall du hör mig, så hör av dig. Hör av dig till mig. Så kan vi kolla det där. För jag är fan inte säker alltså. Men du, vi måste prata om lite andra pojkvänner här. För ett par ex till dig är väl ändå Kicken ifrån The Poodles, som ju Carola hänger med nu. Ja, det är, jag har bara ett ex. Och det Henrik är eller vad säger jag, Skotts. Nej, det stämmer inte. Jag har jobbat med Melodifestivalen några år och vi har jobbat tillsammans nu sista året. Han är en toppengullig kille och jättesöt på alla sätt, men att vi var ett par var mer än vad vi själva visste. Det är typiskt kvällstidningsjournalister. Typiskt, lyssnar inte alltid på vad det står. Men Christian, absolut. Vi bodde ihop i drygt ett år och vi är goda vänner idag. Yes, I can see you. Vad ska artistnamnet bli när det blir Kalle den Store liksom? Min mamma heter Breitenfellner i efternamn. Vad sa du? Breitenfellner heter min mamma i efternamn. Ja. Och jag tänkte Kalle Breitenfellner, det känns först som ett... jag tycker nästan det låter som ett skämt. Så där Karl Breitenfellner hade ju varit jäkligt... det låter nästan lite adligt liksom. Det låter pampigt. Pampigt, Karl Breitenfellner. Men nu råder det sig inte bättre än att jag faktiskt är döpt till Kalle. Så... Du har valt låt till fredagsfinalen. Har ni fått välja helt själva? Och hur har du då i så fall tänkt? Jag kan säga alla nästan känner den låten. Och det kommer att bli grym faktiskt. Jag ska försöka lite, visa lite heja liksom. Men hoppas att det funkar bra. Men som jag sagt, vi kan bara säga att vi lovar att det kommer bli ännu roligare och häftigare.